Hallå, hallå, välkommen till ännu en julklappsvideo. Då har vi lucka 6 idag. Den gömde sig dit. Det här är den, här är den, här är den. Och idag ska vi diskutera årets julklapp. Och det är då VR-glasögon. Varför vet jag inte, det verkar rätt dumt. Det har varit roliga grejer innan. Vi kan ju ta en tillbakablick på vad det varit de andra åren. 2015 var det robotdamsor igen. Den tyckte vi om. 2014 var det aktivitetsarmbandet. Typ Fitbit eller någonting. 2013 var det råsaft centrifugen. 2012 hörlurarna. 2010 var det surfplatten eller iPaden eller vad man ska säga. 2009 var det speakmattan. Och 2008 var det en upplevelse. Så det var det roliga några årets julklapp genom tiderna. Hoppas ni tyckte om det. Och så ses vi imorgon klockan 7. Hej hej. Hallå, hallå, och välkomna till nu en lucka. Detta är lucka 4. Ska vi se om vi kan lyckas utan att välta ur den här eller den ramlar ur.